Ni som vill ställa frågor till Carl Bildt kan nu börja ringa till Riksradions telefonväkteri. Det börjar klockan 21.30, alltså om en halvtimme i P1. Och det finns två telefonnummer dit. Det är 08 22 40 80 eller 24 15 00. Alltså nummer 22 40 80 eller 24 15 00. Det här är Kanal 1. Vi sänder Aktuellt måndag. På afton, det här är Aktuellt ikväll. Mer makt åt republikerna i den nya Sovjetunionen. Gorbatjov sitter kvar, men hans makt blir kringskuren. Allt fler exekutiva auktioner. Bankerna gör jätteförluster och erbjuder nu goda villkor för småhusägare i kris. Vilken familjepolitik är fördelaktigast för dem? Överraskande resultat i Aktuellt undersökning. Älgjakten viktigare än valet. Vi besöker byn där soffliggarna är i majoritet. Och börschefen utreder penserkraschen och Nobelchefen talar ut i A-ekonomi.